Assisterad av nummer 13 Filip Engberg och nummer 21 Viktor Sundin. Ditt mål är 2-13. Thank you.
Vi har en utvisning på spelare nummer 17 i Sundsvall. Jesper Olsson har utvisats 2 minuter för hakning. Genom spelare nummer 14, Jesper Hickert, assisterad av nummer 29 Wahlgren och nummer 16. Rasmus Andersson, ditt målet 5-0-8. Is someone listening? Okay. Yes, I'm sorry, it was slow. What's that guy?
offside. Thank you.
Sen har vi H1 genom spelare nummer 13, Filip Engberg, assisterad av nummer 21, Viktor Sandin, och spelare nummer 6, Emil Ekman, vid målet 11-41.
Timo Dahlén kvitterar till 2-2 genom spelare nummer 20, Joel Wahlgren, assisterad av nummer 21, Mats Wahlgren och nummer 14, Jesper Wiklund. Till målet 17-39. Hur låter det?
Utvisning på spelare nummer 17, Jonathan Erberg, utvisas 2 minuter för trippen, 24-39. Oh!
Sundsvall reducerar till 3-4 genom spelare nummer 6, Emil Ekman, assisterad av nummer 17, Jesper Olsson och nummer 8, Fabian Nordström. Tidsmålet 5.35. Assisterad av den övre styrkan, Jesper Lidgård, hitmålet 6-1.
Heisen. Utvisning på spelare nummer 21 i teamordaren. Max Wahlgren utvisas 2 minuter för crosschecking. Tiden 13.01. Sundsvall reducerar till 4-5 genom spelare nummer 21, Viktor Sundin, assisterad av nummer 13, Filip Enberg. Målet 13-25. Thank you.
Efter 14.48 så drabbas teamavdelningen ett lagstraff. De är för många spelare på isen. I sitt avgång fick jag nummer 14, Jesper Wiklund. Thank you.
utvisning på spelare nummer 25 i Sundsvall, Elias Engdrom, och det visas 2 minuter för hakning. Tiden 18.04. Joakim Lundgren, assisterad av nummer 20, Joel Wahlgren, och nummer 14, Jesper Wiklund. Hittmålet 18.47. Slut på den andra perioden. En period som slutar 2-2. Totalt en förlängd matchen. 4 för Sundsvall, 6 för Timrådalen. Till 7-4 genom spelare nummer 21, Mats Wallén, assisterad av nummer 20, Joel Wallén, hitmålet 77 sekunder. Offside. She just wants to be beautiful, she don't want to notice.
Så ska vi reducera till 50. Jag spelar nummer 21, Viktor Sundin, assisterad av nummer 17, Jesper Olsson. Mitt mål är 1-25. Thank you.
efter Euro 17, så har vi visning på spelare nummer 5 i finalen. Tack för Gärdebron utvisas 2 minuter för utgångsläget. Vi får spelare nummer 5 i Sundsvall. Filip Lindgren utvisas 2 minuter före armbågstacklingen. Come on.
Utvisning på spelare nummer 17 i Sundsvall, Jesper Olsson. Utvisas 2 minuter före crosschecking. Tiden 8.06.
Men med 24 i Svenska Hockey, Johnny Bergman, utvisas 2 minuter för cross-checking. Tiden 12.50. Thank you.
Resultat som är timmorgon 11, stundsaktionen under 5. Resultat i den sista perioden blir stundsakt 1, ordalen 5. Skotten i sista perioden, Sundsvall 7 och Timådalen 25.